Ja, vad ska vi? Köpa presenter till min roomie. Tror du vill ha den här? Eller tror du den här? Jag tänker det är den. Mamsen är inte med och kan välja. Tror du? Till bebisen. Den var ju röd och tant. Det är fint. Men gud, den här var ju fin på riktigt. Den här ska jag köpa. Ja, men hon är väl en bebis. Det vet ni väl. Hon sover med napp. Och mamsen är ju inte med, så jag tänker att jag behöver natta henne ikväll. Kanske inte är så lätt att somna. Ja, nu är jag nöjd tror jag. Är du nöjd? Ska vi ha något mer? Nej, är du nöjd? Vad tycker du om den här? Ja, den blir bra. Ja. Jag tänker hon kanske har lite svårt att sova. Ja, då håller du tag kring det där. Det är ja. Du som sköter prisuppdelningen. Okej. Tycker du ta det på mötet? Ja, det kan jag. Ja. Är vi klara? New baby. Så jävla nöjd blev jag nu. Little one står det på den. Kolla här. Little one. To the world. To the world, little girl. Nu har vi allting för ikväll och jag är nöjd. Nu är det möte, eller som man säger, kalas. Ja, känner jag. Så lyckades baby girl lite. Jag tänkte att det är en liten present, va? Som man sen kan bli nöjd ändå. Någon inte kan ta hand om dig. Så bra jobbat. Imponerande. Det här var grejer det. Måste vi visa? Ja. Det var ju törst en liten bebisskumpa. En liten bebisskumpa. En nappflaska. En liten nappflaska så du kan sova. Ja, precis vad jag behöver. On spot så att säga. Tack. Nu ringer den här. Jag ska bara svara först. Ja. Katarina. Hej, hej. Perfekt, då lämnar jag över luren till Frida nu så ringer du upp statsministern. Ja, perfekt. Ja, hej. Ja, hallå, hej. Stefan Löfven här. Hejsan, det var Frida Karlsson. Hej Frida. Hej. Grattis. Ja, tack så mycket. Vilken bragd. Jag är liksom uppväxt så vet du kommer. Jag blir så stolt. Ja, men tack. Vad kul att höra. Känns det? Ja, det känns väldigt bra. Fantastiskt känns det. Jag förstår. Hade väl inte kunnat drömma om det här riktigt. Så sen har jag följt upp med intervjuer och dopingkontroller och allt vad det kan vara i så här. Ja, det har varit hektiskt nu efter loppet. Men ja, nu är det tårta med gänget här. Ja, vad härligt. Mm. Vad roligt. Kul. Vad har, när har du nästa helg då? Ja, det är ju stafett på torsdag, men ja, jag hoppas ju få åka den, så vi får väl se. Ja, det kan väl vara en del som talar för det då. Ja, jag håller tummarna. Jag förstår det. Ja, jag ska inte ställa ett klart för fullt upp, men jag vill verkligen inte det känns. Det var så roligt. Ja, tack så mycket. Det känns stort att ha din support. Ja, det har du. Jag har det. Tack. Och hälsa gänget också. Ett tårta. Ja, tack så mycket. Det ska jag. Hej med dig. Hej då. Ha det bra. Hej, detsamma. Hej. Vad håller du på med Fridas silvertårta? Efter hennes grymma prestation. En liten... Chokladmoustårta. Är samma som förra gången? Nej, det här är en annan. Så Frida tyckte om den här chokladmoussen som jag hade i den andra tårtan. Så jag tänkte att nu gör jag lite mer choklad på den här. Det är lite aprikoskräm emellan. Sen är toppat med lite hallon och blåbär. Thank you.
komma. En silverpeng är ju helt fantastiskt. Det är bara att lyfta på hatten för den prestationen. Jag förstod att du inte riktigt hade förstått hur fort du hade åkt. När du satt och väntade. Men det kanske gick upp ett ljus lite senare. När insåg du att det kunde bli en medalj? Nej, jag trodde det var ett prank. Nej, jag vet inte. Typ när det var klart. Vi är... Just a prank. Ja. Vi är på väg fram här på båten. Så utbringar vi ett fyrfaldigt leve för silvermedaljösen. Hon leve! Hipp hipp! Bra! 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 Here I come to fuck you up.